Orkanen, Västra hamnen. Ska vi se vad som finns här idag? Spännande område. Ja, verkligen. Känns såhär nytt och fräscht. Ja, jag tänker såhär, liksom, det är väldigt mycket blått. Känns som det borde vara någonting färgglatt. Eller? Ja. Ja, alltså det jag tänker mig är liksom, att det måste vara typ någon såhär gigantisk typ såhär larv. Alltså såhär larv, liksom såhär stor gigantisk larv som bara liksom såhär krävlar liksom såhär. Jag tänker såhär hamntema. Det är med, det är med, vi är ändå i hamnen. Vad har vi där då? Katter med stora fötter. Va? Nej men vänta, vadå? Vad händer? Okej, så du vet det här, runt omkring så var det som en spegel. Okej. Går man igenom den? Vänta, är det liksom såhär, vad? Det är som att du står i ett rum. Nej, vänta, får se. Det är djupa texter här. Stable, reliable, dependable, certain. Okej, så det här är typ så här, hur du rör dig genom rum och hur rum påverkar. Men gud vad coolt. Spännande, så här. Ja, och sen också ifall de har typ så här i relation till speglar. Det är som att du tror att de ska hänga här när jag kollar med den på telefonen. Tänk om man jobbar här och så bara en random dag får man veta att det finns en konstutställning. Exakt. Och så är det bara flygande speglar. Man fortsätter vidare till nya visioner.